Så vi ger ett försök, ja, så får vi se vad fan som händer. Jag kan se där jag sitter vid mitt bord och häller i. Här får jag gråta i min lönndom åt all tid som går förbi. Här på krogen sitter någon som trott sig haft talang, men talangen var ett hål i en arm. Har jag satt här vid bordet redan vintern 92? Sagorna jag viskar, blir de samma nu som då? Sagorna om sagor berättar samma nu som då. Om det berg som vår kärlek byggdes på. Och där gick två svikna flickor genom ett regnigt Vasastan. Två arga unga kvinnor som nyss har varit barn. Min bekännelse är trasig, den är långt mer än lätt. Jag ser mig själv i fiaskot som krävde sin tribut. Och dess saga har sedan länge tagit slut. Har alltid gått så fel, men trott att jag gått rätt. När jag springer upp för trappen till Upplandsgatan 71. En liten pojke öppnar dörren och han säger jag är du. Sen tar han spjärn emot det vatten som inte gått ännu. Och jag minns vi brukar leka att pappa knackar på. Och då sprang ni efter mamma, ni underbara två. Barn för tidigt vuxna, ni knackar på idag. När en pojke öppnar dörren som är jag. Så skrik nu mina flickor, skrik nu allt ni kan. Mot stackaren där i regnet som ville vara sann. Och min bekännelse trasig, den var långt mer än lätt. Jag ser mig själv i fiaskot som krävde sin tribut. Och vår saga har sedan länge tagit slut. Det blir siffran två. Två sorgsna vackra flickor, men mycket mer än så. Och två plus ett blir tre. Kan ni förlåta mig för det som nästan tog mig ner bland maskar och jord? Om jag ska gå bredvid så krävs det mod. Om jag ska gå bredvid, då krävs det mod. Fan grymt att spela, tack. Hej, tack för att ni tittar på Mats musiken. Hoppas ni gillar det. Glöm inte att prenumerera och ringa på klockan för att inte missa nästa avsnitt.